År 2050 förväntas Uppsala kommun ha 340 000 invånare. Det innebär många nya möjligheter och många fler resor. Som förebild inom hållbar stads- och landsbygdsutveckling jobbar vi för ett fossilfritt 2030 och klimatpositivt 2050. Det innebär att 100% av alla resor år 2050 behöver göras med hållbara färdmedel och minst 75% ska vara gång, cykel och kollektivtrafik. För att nå dessa mål måste vi utöka dagens kollektivtrafik och uppdatera den med nya robusta lösningar med hög kapacitet. Vi måste ge mer plats åt cyklister, gångtrafikanter och kollektivtrafik. Där kommer spårväg kunna vara en del av de hållbara mobilitetslösningar som ett levande Uppsala kan erbjuda. Spårväg har många fördelar. Hög kapacitet. År 2050 förväntas spårvägssystemet förflytta 80 000 resenärer per dag. Bussar har svårt att klara så många resenärer. Bra för stadsutvecklingen. Spårväg ger goda förutsättningar för tillväxt eftersom det öppnar upp för fler arbetsplatser, bostäder och butiker. Miljövänligt. Spårväg drivs med el vilket minskar utsläppen av koldioxid. Och eldriften är energieffektiv och förbrukningen per resenär är låg. Bekvämt. Spårvagnar har både hög komfort och är lättillgängliga. Hur skulle då spårväg i Uppsala kunna gestalta sig? Planen är 17 km dubbelspår fördelat på 19 hållplatser. Sträckningarna fokuseras kring södra Uppsala. Bergsbrunna, Gottsunda, Uppsala central och Bergsbrunna, Ultuna, Uppsala central. För att möjliggöra detta har Uppsala kommun, Region Uppsala och staten tecknat en överenskommelse. En långsiktig satsning som kommer förstärka regionens transportinfrastruktur. Beslut om spårväg är dock en lång process. Först om 10 år, år 2029, förväntas spårvägen vara färdig och stationen i Bergsbrunna invigd. Resan mot ett mer hållbart och mobilt Uppsala har precis börjat. Vill du följa med längs resans gång? Besök uppsala.se/spårväg.